tumba, vamos a Hur gammal var han? 12. Han ligger hos. Chris, kolla på. FBI öppna! Mattias Johansson, Mattias Johansson och Robert Rosén. You have to proceed to the waiting area immediately. This is your second call. Själva grejen att ringa och säga att de har bomber. Ja, det är så swatting. Jag såg live när det hände. Jag satt och kollade på en stream i League of Legends. Jag bara ser polisen bakom. Spräng i dörren! Alltså jag bara, det händer inte. De måste ut. Det är bomber, de har mördat massa. Men det är fler som ringer också, det är det. För om det ens ringer så tar de inte det seriöst. Men om det är fler som ringer så tar de det seriöst. Det är stört alltså. Vad händer på? Det är där, no chill alltså. Jag letar